hörde någonting där, hör du? Jag var på toa, innan jag var på toa så var han på soffan. Kommer hit, så Shabby leka här med strumpan som jag slänger till honom just nu. Hej Shabby. Och Messi. Ja, fy fan. Gubben. Okej, ja. Ja. Okej, Shabby. Shabby. Nej. Don't destroy the new bag. Hörru. Nej. Bra på dig också. Jobba. Du? Vad fan är det för plats att sitta på? Hörru. Lilla gubben.